God morgon eller god eftermiddag eller vad det nu är för er. Välkomna till den här andra genomgången eller föreläsningen i den inledande programmeringskursen här. Vad vi ska prata om idag det är Python, programmeringsspråk i Python. Vi ska komma igång och programmera med det. Och vi har ju också två stycken övningstillfällen den här veckan. Grupp 1 nu imorgon onsdag och grupp 2 på torsdag. Och jag tror att onsdagsgruppen är nere i källaren samma ställe som förut. Torsdagsgruppen grupp 2 ska vara en sal som heter T117 som är borta vid maskinlabbet om ni vet var det är någonstans. Ni kanske har varit där och sett. Ingen säger något. Hör ni mig? Någon nickar lite grann. Ja, det vi ska göra nu då, det är att jag ska gå igenom lite Python. Och sen finns det övningsuppgifter i boken här. Och tittar man på Blackboard så står det vilka uppgifter som det är lämpligt att göra. Allra lämpligast vore förstås att göra allihopa och bli jätteduktig. Men vi har bara ungefär en vecka på oss total tid för den här kursen om man räknar effektiv tid. Så att det blir lite utdrag ur kapitel 1, 2, 3 och 4 som vi ska jobba med. Examinationer i kursen, vi har ju sagt det att det inte är någon tenta utan det är ett projekt som går upp att man ska rita något på skärmen. Och vi kommer att gå igenom grafik nästa vecka. Den här veckan så är det Python-grunder. Grafik, alltså hur man ritar saker på skärmen. Och ni ska få dessutom ett litet formulär med några frågor att svara på som ni kan svara på ja, hemma eller här eller när ni vill. Det ska inte vara särskilt svårt. Och Legolabben ingår också i kursen, men om jag har räknat rätt nu så har alla gjort Legolabben. Okej? Okay. En snabb fråga bara. Den här enkäten som vi ska svara på. Ja. Kan har du begränsat tid för det? Ja, det är... Eller ja, så småningom så kommer jag att sluta på universitetet och sådana saker. Jag var en gång med om att jag fick in labbar som var 20 år gamla och läraren som hade kursen hade pensionerats för länge sedan och alla papper var slängda och då var det lite svårt att få det där godkänt och sånt. Men så länge man lämnar in den i rimlig tid så kan man göra det. Men man sitter inte i ett rum? Nej, det är ingen tenta, det är inget på det viset. Det är mest för att det är några saker som ska vara med i kursen som är lite svårt att få med så att då får ni frågor och så att jag ser att ni har gjort det. Ja. Den här enkäten, finns den tillgänglig? Nej, jag har inte skrivit den. Ungefär? Ja, så fort jag har skrivit den. Okej. Ännu bättre. Däremot finns det en annan enkät, den här fuskenkäten. Den kan ni svara. Ja, den var svår. Var den svår? Ja, oj. Vad menas med plagiat? Är det en sorts skylt? Är det att man är mycket brusad? Ja. Ja. Ja, meningen med fuskenkäten är att man ska tänka lite grann på det här. Att när det är examinationen, och de här inlämningsuppgifterna är examinationen, då måste man göra dem själv och man måste tala om vilket samarbete man har haft. Och så. Det är viktigt det där. Det finns professorer som har fått sparken och sånt här för att de inte har gjort det tillräckligt. Ja. Ja, om man ska göra det på sin egen dator så behöver man ladda ner. Och, jag har lagt upp på, nu ska jag se, jag tror att jag la upp på Blackboard ett kapitel ur förra upplagan av boken. Som talar om hur man gör när man laddar ner och installerar. Och då är det den här Python-miljön med IDLE-programmet som är fönstret som man skriver. Sen kan man ju göra labbarna på skolans dator också, då finns det installerat redan. Ska vi prata lite om lärdomar också från förra veckan när vi höll på med Lego. Och en sak som man kan prata om då är att program kan vara både enkla och komplicerade. Vi skulle ju göra ett program som följde en linje, den här tejpen på marken. Och det finns flera sätt förstås att göra det. Om jag ritar upp tejpen här, det här är tejpen nu. Med en liten böj så. Och så är det svart tejp här emellan.
Då, det som jag tror de flesta kom fram till slut, det var ju att det enklaste sättet att göra det är att roboten hela tiden kollar, är jag på linjen eller inte? Och om man är på linjen, det ser man ju på att den här ljussensorn, hur mycket ljus som reflekteras. Svart, mindre ljus reflekteras. Golvet, mer ljus reflekteras. Och sen gör man helt enkelt så att man, om jag är på linjen, då svänger jag lite grann åt ena hållet. Om jag är utanför linjen, då svänger jag lite grann åt andra hållet. Och då blir det ju så att den sågar sig fram på det här viset, på kanten här. Och kommer den inte tillbaka på ett hack, ja, då får den ta så många hack mer som den behöver. Och det som kunde hända var att den råkade åka ut på andra sidan och då blev det ju kaos, då försvann den iväg. Men det här är ett ganska enkelt och bra sätt att göra det. Nu ska vi se. Jag visar sen i Mindstorms efteråt, för jag måste dra igång datorn och då funkar det inte att rita på tavlan. Sen kan man göra mer komplicerade saker. Jag hade ett försök, om jag ritar den här så här, att den skulle köra rakt fram, för man vill ju inte, om man har en bil eller något sånt, så vill man inte att den åker fram och tillbaka så här, utan man vill att den kan köra rakt. Så jag provar att den kör rakt så här, tills den kommer utanför. Och då skulle den svänga mot bägge hållen, eller först backa tills den är tillbaka inne på linjen, och sen svänga först åt ena hållet tills den kommer utanför, ja, liten bit åt det hållet. Sen åt andra hållet, så att den tittar åt bägge hållen. Och sen då, ja, det håll som det var längst till det vita, då måste det ju vara det som inre, så då skulle den svänga åt det hållet, så att den kör åt det hållet. Det funkade så där. Om den kommer här däremot, så svänger den backar, kollar vänster. Ja, just i det här fallet funkar det, ja. Om vi tänker oss att den kollar när den svänger, så åker den ut lite grann ditåt. Och sen andra hållet ditåt. Ja, lika långt till bägge hållen, för att det är ju lika långt här. Och alltså ska rakt fram. Då väljer den någonstans i mitten där. Och det där blev inget bra. Det visar sig att mitt jätteduktiga program här, det var extremt mycket långsammare än det här. För att den stannar och tittar åt bägge hållen och sen kör den fel. Plus att det var mycket mer komplicerat. Så bara för att man gör någonting komplicerat så behöver det inte bli bättre, utan enklare kan vara bättre. Sen på riktigt, riktiga självkörande bilar, de har ju massor med kameror åt alla håll och så. Så att de har ju mycket mer information än antingen på linje eller inte på linje. Låt mig gå över till datorn här. Nu ska vi se om jag kan få igång projektorn här. Ja. Syns det där eller är det för skumt och suddigt? Det är jättebra. Det ser jättebra ut. Det är bara jag som står här snett och inte ser någonting. Om vi tar Lego-programmet här. Den här enkla varianten, antingen vänster eller höger beroende på om man är på linje eller inte linje. Ja, de flesta av er har gjort det själva, eller i alla fall sett det. Så att ni kommer ihåg att det man gjorde var att man tog en loop. Den här kör ju för all evighet, så kör den runt och gör det som finns inne i loopen. Sen behövde man ett villkor, det som många står kallar för en switch, som växel, tågväxeln. Och det man fick använda var color sensor som ska då jämföra reflected light. Så. Och man har något gränsvärde här, låt oss säga 20. Att är reflekterat ljus mindre än 20, då gör vi den här biten här uppe.
Är det mer än 20 så gör vi den där biten. Så är vi på linjen, mindre ljus reflekteras, så kör vi det som är här uppe. I annat fall där. Och än så länge gör den ju ingenting. Så för att den faktiskt ska göra någonting så måste vi lägga dit en bit motorsvängning här. Ni kommer säkert ihåg att körde man för långt i varje ryck då, så åkte den iväg för långt bort. Så att man fick ha något, låt oss säga att den kör i 0,1 sekunder eller något sånt. Det kanske är lite lite. Och sen säger vi 0,50. Och åt andra hållet, om jag tar en kopia av samma sak och drar till den andra, så får man vända då så att det blir kanske 50 och ner till 0. Ja, ni känner igen Lego Mindstorms. Det vill säga att vi har en oändlig loop som görs för evigt. Och inne i loopen har vi ett val. För varje varv i loopen så gör vi antingen det ena eller det andra. Jag kan ju visa mitt program som jag gjorde också. Här har vi det. Ja, ni ser. Det blev ganska långt och det funkar inte bättre. Det var sämre istället. Massa loopar inuti loopar och grejer för att mäta hur långt man har svängt. Nej, inget bra. Enkel linjen var bättre. Kan ni se någon sudd någonstans som man kan sudda på tavlan? Ibland så sitter den på en av de här tavlarna. Där var den, kolla, två stycken. Och sen ska vi se om vi kan få lite ljus här framme också. Nu fick ni mörkt istället, men det kanske är bra. Vi såg ju att det här, sväng vänster och sväng höger, beroende på om man är på linjen eller inte på linjen, det kunde vi göra med klossar i demo. Vi kan också skriva upp vad det är vi ska göra. Så här någonting. För evigt gör detta. Ja, det är förstås den här oändliga loopen. Om vi är på linjen, ja, då skulle vi svänga lite höger. Annars, ja, det hör ihop med det här omet här. Annars, skulle jag säga, om vi inte är på linjen, sväng lite vänster. Och det är ju samma sak här som vi hade med legoklossarna, att vi har här har vi den här stora eviga loopklossen. Och inne i den så har vi den här valklossen eller switchklossen. Och inne i den i sin tur så har vi de här sakerna vi faktiskt ska utföra. Det här är inget program, utan det här är vad man ibland kallar för pseudokod. Pseudokod. Pseudo betyder ju att det är inte riktigt egentligen. Pseudovetenskap är ju fejkvetenskap. Och det här är fejkkod. Men vi kommer att se sen, när vi skriver i Python så är det ganska likt det här. Ni kommer ju kanske ihåg att vi nämnde begreppet algoritm också. Algoritm är ju receptet för hur man ska göra. I det här fallet, det här med vänster och höger.
Och om man har ett recept, om det nu är för att baka kakor eller vad det är, och sen skriver det på svenska och sen översätter det engelska, ja, det blir olika texter man skriver för det är olika språk, men det är samma recept, för det blir samma kaka i slutet. Och samma sak här med algoritmer och program. Algoritm är ungefär samma sak som ett program, men inte riktigt, för att ett program är att man har uttryckt algoritmen i ett språk, till exempel Python eller Lego eller Pseudocode. Så skill på algoritm och program. Och när vi pratade om den krångliga och dåliga varianten av linjeföljare, och egentligen är det ju algoritmen vi pratar om. Hade jag gjort samma sak i Python så hade det inte blivit bättre. Det hade fortfarande funkat lika bra. För det är samma algoritm. Jag tror att ni kommer ihåg också att vi pratade om strukturprimitiv. Som är något som man använder när man programmerar. Alltså grundläggande byggstenar för hur programmet ska byggas upp. Och det är just vad vi har sett där. Vi pratade om sekvens, som bara är att man gör saker efter varandra. Man kedjar ihop legoklossarna. Eller om det är ett program skrivet som text och skriver man raderna efter varandra. Vi pratade om val, som är om rutan där uppe. Eller switch-klossen i Lego. Och sen hade vi repetition. Som vi ofta kallar för loop. Då. Som är till exempel där för evigt gör detta rutan. Eller loop-klossen i Lego. Och vi har ju sett då pseudokoden för dessa. Pseudokoden för sekvenser, det är bara att man skriver sakerna efter varandra. Medan pseudokoden för var, ja, det går att skriva pseudokod på olika sätt. För pseudokod är inte ett riktigt programmeringsspråk, så att man kan skriva det på olika sätt. Då. Men till exempel kan man göra sådär. Sen kan man också börja blanda in programkod. För när man programmerar, så ett sätt att göra det är att börja med pseudokod på det här viset. Och sen översätter man den steg för steg till programkod. Och i det här fallet så är det ganska lätt. För evigt gör detta, det kommer bli en loop. Om på linjen annars, ja, det blir någon form av valsats som vi kommer att se hur man gör i Python sen. Och det krångliga kanske är det här med sväng lite höger och sväng lite vänster, som i Python kommer det vara diverse saker man behöver lägga in där för att kunna styra motorerna. I Lego var det bara körklossar man behöver. Så, nu har vi pratat algoritmer och pseudokod och program. Då ska vi komma igång på riktigt med Python. Så nu ska jag försöka få igång projektorn igen. Vi ska köra. Den finns både för Mac och för PC och för en del andra operativsystem som Linux också. Men nu visar jag här på en Windows-dator, så att dels är det vad skolan har, och jag vet inte om de flesta har Mac här eller om ni har många äpplen som lyser sig. Ja, det funkar i princip likadant i alla fall. Men om vi tänker oss Windows här, så när man har installerat Idle som man laddar hem då, så ska man gå ner till P som är Python. Och sen kan man här då välja Idle. Man kan klicka Python här, och på Windows då så får man Python i ett sånt här tråkigt
kommandofönster och kan börja skriva saker. 2 plus 2, ja det blir 4. Men det är lättare, eller i alla fall snyggare, att jobba i IDLE, som står för någonting interactive, bla bla bla, någonting. Och då, om man klickar på den, så först får man ett jättestort. Jag har ökat storleken på texten här så att det ska synas bra på datorn. Riktigt så här stort blir det inte fönstret annars. Och, ja, bara fråga. Hur får man så att man jobbar i IDLE? Hur man får så att man jobbar i IDLE? Har du installerat enligt instruktionerna i... Det finns i Blackboard ett kapitel. Jag försöker. Okej, vi får kolla på det sen. Men det som jag gör nu här, det är bara att jag väljer IDLE här i bland sakerna man kan starta med Python. Istället för Python så väljer jag IDLE. Och då får jag upp IDLE. Men vi kan kolla på det, antingen idag eller imorgon. Ja, då har vi det man skulle kunna kalla ett provkörningsfönster eller kör direktfönster. Vad då kör direktfönster? Ja, de här kallar det för skal eller shell. Jo, det man skriver in här, det körs direkt. Ni kommer ihåg det här med 2 plus 2 som jag skrev alldeles nyss. Ja, den kör direkt. Jag skriver 2 plus 2 och trycker på enter. Då räknar den ut och så svarar ja, det blev 4. Skillnaden mellan det här interaktiva fönstret, eller direktkörningsfönstret, och det jag kan kalla programmeringsfönster, det är att jag väljer min fil här. Då får jag upp ett annat fönster och låt mig krympa ihop det också lite grann så att det går att... Här, det var inte rätt. Här. Om jag skriver 2 plus 2 i det fönstret och sen trycker enter, ja, då händer ingenting. För att här är det inte den här kör direkt miljön, kör direkt fönstret, det interaktiva fönstret. Utan det här är det du kan kalla programmeringsfönstret eller skrivprogramfönstret. Det jag gör här är att jag skapar ett program som sen kommer att sparas på datorn. Och sen kan man köra det. Jag kan välja file, save as, och sen kan jag välja vad jag ska spara mitt program. Till exempel under... Jag har på mitt skrivbord här så har jag en katalog eller mapp då som heter Python. Och så kan jag kalla den test 2 till exempel. Och nu så kan jag köra här. Run. Och det här kallas då för en modul. Den här filen, det här programmet som är uppkallad för modul. Och jag kan antingen klicka trycka på F5 eller köra run module. Så kommer man att se att det körs i... mitt interaktiva fönster. Där kommer all utmatning. Då kan man ju undra, var kom utmatningen någonstans? Jag försökte ju räkna ut 2 plus 2. Det borde bli 4, den borde skriva 4 någonstans. Nej. När man kör ett program på det här viset, som jag gjorde lite test 2-program, då skriver den inte automatiskt ut vad resultatet blir. Det är bara i det interaktiva fönstret här. Att skriva 2 plus 2 gånger 3 till exempel. Vad blir det? 8. 8, inte 12. Varför skulle det bli 12? Det är en dag. Det trycker. Ja, ni kommer ihåg det här med operator prioritet. Att... gånger ska göras före plus. Så att det där är samma sak som om jag sätter parenteser för att förtydliga. 2 plus och sen 2 gånger 3 tillsammans. Vill jag göra 2 plus 2 först och sen gånger 3 så att det blir 12, då får jag sätta parenteser för att ändra ordningen. Men gånger har, som man säger, högre prioritet än plus. Ja, det var en liten utvikning. Tillbaka hit till programmet. Här så, i programmet så har jag sagt, ja, räkna ut 2 plus 2. Men sen har jag inte sagt något mer. Så vill man ha utskrifter, då måste man tala om att saker faktiskt ska skrivas ut. För ett program kan ju vara jättelångt och ha miljoner uträkningar. Om alla resultat skulle matas ut hela tiden så skulle det bli svårt att se om programmet egentligen skrev ut vad resultatet blev. För det skulle drunkna i alla delresultat.
Så, vill jag ha... Vill jag ha en utskrift, då måste jag tala om uttryckligen med ett kommando, kan vi kalla det, som heter print, att det här ska skrivas ut. Och om jag nu trycker på F5 här för att köra programmet, det kommer ihåg att man kunde välja run module, eller efter ett tag när man blir lat så trycker man bara F5. Och då frågar den först, ska jag spara det här? För vi har ändrat programmet, men vi har inte sparat det på en fil alltså. Så jag säger okej. Och titta här nu ser ni att det blev en utskrift här. När den körde programmet som hette test2.py som ligger i Python-katalogen på skrivbordet. Ja, då skrev den ut filen för att jag hade print 2+2. Okej, och ni som har gjort någon programmering förut, ni tycker att det här är superlätt. Men jag försöker börja från grunden här. Vi kan göra en utskrift till. Print 17, nej, ta 7 istället, så blir det så svårt. 7 delat med 2. Ja, vad blir det för något? Blir det 3 eller blir det kanske... Precis. Om man har hållit på med programmering förut i språk som C++ och C och Java och C-sharp och sånt där, då börjar man tänka på datatyper, att 7 och 2 är ju bägge heltal, och så blir det heltalsdivision bara för att det är heltal, och så blir det inte 3,5 som det skulle bli på riktigt. Vad händer i Python då? Vi provar. Ja, 2+2 blir fortfarande 4, och 7 delat med 2 blir 3,5, så att man kan prova här och se om 7 delat med 2, men om jag gör delat på det här viset, ja, då är det heltalsdivision, då blir det bara 3. Det vill säga heltalsdivision, då sparar man inte någon decimaldel. Om vi har 7 kakor och ska dela på 2 personer, då blir det 3,5 kaka per person. Om vi har 7 biljetter till Kumla och ska dela på 2 personer, ja, det är ingen mening att ha en halv biljett, så att då blir det 3 biljetter per person. Nu när vi har visat programmeringsfönstret med mitt program test 2, så låt mig gå tillbaka till det interaktiva kör direkt fönstret, så ska vi prata lite om uttryck, värden, litteraler och datatyper och operatorer och sådana saker, prioritet och associativitet. Var ska jag skriva allting? Det här går inte. Jag gör så här, jag drar fram det här. Och så ska vi se om det här funkar. Jag drar upp den här lite grann så att den står där. Och sen ska vi se om det syns alls när jag skriver här. Uttryck. Ja, det kan ni se. Det står uttryck där. Även om det blir lite rörigt med allt annat här. Vad är ett uttryck för någonting? Jo, ett uttryck. Det är till exempel 2+2 × 3. Det är precis som i matematiken. Ett uttryck är någonting som man kan räkna ut. Och så blir det ett värde av det, ett resultat av det hela. Och vad sa vi att det här blev? Det blev 8, va? Värde. Även om jag ramar in själva uttrycket här, även en sån sak som om jag skriver 8 direkt, det är också ett uttryck, även om det är ett väldigt enkelt uttryck. Vi har i programmering något som vi kallar för litteraler. Och vad är en litteral för någonting? Jag menar att litteral, literal, någonting som man faktiskt skriver uttryckligen. Jo, det är om jag skriver i mitt program till exempel 17, 1 och 7. Att jag har skrivit in en 1 och 7 som text. Eller för den delen
Om jag har en variabel, vi har ju pratat om variabler, vi ska prata mer om det sen, som heter x, eller 3,5 eller vad det är. Det här är exempel på lite rån, alltså sådana saker som faktiskt står skrivet i programmet. Till skillnad från sju delat med två. Det är ju inte en litteral, utan det är ett uttryck. Inte en litteral. Man skulle kunna kalla det för konstanter också. Men skillnaden mellan om jag har en konstant, till exempel i matematiken, som har värdet 17, och att jag verkligen skriver ut talet 17. Det har betydelse ibland. Så att litteralen är själva värdet som man har skrivit ut rakt av. Jag nämnde datatyper. Och vad är en datatyp då? Jo, det är ju ett sätt att säga att datatyp är samlingen av alla värden av en viss typ. Vad är alla värden av en viss typ? Ja, till exempel alla heltal som man kan ha. Och på riktigt så vet ni i matematiken, heltal finns det oändligt många. Jag kan inte riktigt lagra oändligt många värden, oändligt stora heltal i min dator, för det finns inte plats. Men Python är ganska duktigt, så att jag kan ha väldigt stora beräkningar här. Och de av er som har hållit på med datorer förut vet att i en del programmeringsspråk så skulle den säga att det där är för stort, det där kan jag inte. För att heltal är då begränsade till mellan ungefär minus 2 miljarder och plus 2 miljarder, det här mycket mer. Ja, Python har någonting som kallas för big numbers, stora tal. Så att jag kan jobba med heltal som är väldigt stora. Men även med små heltal på det här viset. Så att man behöver sällan bry sig om att det blir det man kallar för overflow, att saker inte får plats i datorn eller i en variabel, att värdena blir för stora för att datorn ska kunna jobba med. Vi har också, om jag tar 3,5. Det där är ju ett tal som inte är ett heltal. Och ibland talar man om reella tal och rationella tal och sånt där. I datorsammanhang så pratar man om flyttal. Så att om vi tar några datatyper här, så har jag heltal, som är ganska små heltal. Jag har big num, som är stora heltal. Och jag har flyttal. Och flyttal, det är ungefär samma sak som decimaltal. Alltså vi har decimaler och inte, det är inte exakt ett heltal. Men det här handlar om inte så mycket matematiken, att det är ett icke-heltal, utan flyttal är hur det lagras internt in i datorn. Och det kan man prata i hur länge som helst om exakt hur det här fungerar. Men ni vet, binära tal och sånt. Flyttal. Sen har vi också textsträngar, eller strängar som man brukar tala om. Om jag tar och skriver Kalle på det här viset, vad kommer datorn att säga då? Ja, vi provar och ser. Ja, jag fick ett felmeddelande. Name Kalle is not defined, det är ju det intressanta här som står sist här. Ja, den vet inte vad Kalle är för någonting, för jag har inte talat om det. Den försökte nämligen tolka Kalle som om det var en variabel. Och vad innehåller den variabeln? Det är små lådor som kan innehålla värden, det är det som är variabel. Om jag däremot skriver Kalle inom enkelfnuttar på det här viset. Ja, då svarar den bara med Kalle. Och ni kommer ihåg att i den här interaktiva miljön, om jag skriver in någonting, till exempel 33 gånger 16, så svarar den vad det blir. Skriver jag in 22, ja, då svarar den vad det blir. Och i det här fallet så svarar den, när jag skrev Kalle, vad Kalle blir för någonting. Det är ett värde, fast det är inget tal, utan det är en textsträng. Och man kan skriva den både med enkelfnuttar och dubbelfnuttar på det här viset. Det blir samma sak. Om man försöker blanda dem, ja, då blir det konstigt här, det gillar det inte. Varför har man två saker? Jo, det är till exempel att om jag vill skriva O'Hara, irländskt namn så här,
då vill jag använda enkelknutten inne i textsträngen. Och för att det ska funka, ja, då använder jag dubbelfnuttarna här, som det då heter med en teknisk faktor. Så att enkelfnutten inuti stängen här, det blir en riktig enkelfnutt och inte bara avgränsare som avgränsar. Ja! Alltså, ska man använda dem varje gång man skriver något, eller är det specifikt när det rimmar? Det är specifikt när det är textsträngar man jobbar. Jag vet inte om jag hängde med rätt på frågan att... Ja. För att mata in till exempel 2 plus 2 och vill få det uträknat, då ska jag ju skriva 2 plus 2. Om jag skriver fnuttar runt, ja, då är det inte talet 2 plus talet 2, utan då är det en textsträng som består av en 2, ett plustecken och en 2. Så att det här kommer den inte att räkna ut till 4, utan då bara ekar den tillbaka samma textsträng. Starta en sträng i en sträng om man börjar med dubbel och sen har två stycken. Du menar så någonting? Exakt. Ja, det blir som O'Hara som jag hade alldeles innan, att enkelfluttarna inuti blir som vanliga tecken. De betyder inget särskilt att en sträng börjar över och sånt. Och man kan göra motsvarande åt andra hållet. Hej hopp. Så. Ja, då är det dubbelfluttarna inne i textsträngen här som bara är vanliga dubbelfluttar och inte betyder att man börjar den texten. Men om man använder ett sådant här inkrapp på det här namnet, så kan man inte bli sig. Så. Då kan man kanske redan se på hur den färglägger saker här, att nu blir det något konstigt här. För då tolkar den som att ja, här har jag textsträngen O. Och sen har jag skrivit variabeln hara. Och sen har jag börjat skriva en textsträng till här, men den blev inte klar. Så att, då blir det fel. Okej. Det här betyder ju att samma... När man skriver in någonting så kan det ibland se likadant ut, och vi som människor tycker att det är samma sak. Men inne i datorn så är det olika saker. Om jag skriver 47 till exempel, ja, det är helt och hållet 47. Om jag skriver 47,0, då är det flyttalet 47,0. För en matematiker så är 47 och 47,0 precis samma sak. Det är samma punkt på tallinjen. Men inne i datorn så lagras de på helt olika sätt. Skruvar man isär datorn och lyckas hitta precis rätt transistorer som bitarna ligger i, så är det alltså helt olika saker som ligger där. Vad sa du, flyttal? Flyttal är datorns sätt att lagra icke-hela tal. Med decimaler. Och det går även att lagra heltal, som vi såg på 47,0 här, som flyttal. Så det är egentligen inte någon matematisk sak att det gick i hela tal, utan det är bara ett annat sätt att lagra tal. Man har tecken, exponent och mantissa, om ni känner igen de begreppen. Det vi behöver komma ihåg är egentligen bara att det är olika sätt att lagra tal. Och man ser det i utmatningen här på att det skrivs ut med decimal. Om jag sen skriver 47 inom fnuttar på det här viset, ja, då är det ytterligare en sak. Då är det inget tal alls, varken flyttal eller heltal, utan då är det en sträng. Det är tecknet 4 följt av tecknet 7. Ungefär som Kalle eller O'Hara eller vad det nu var man skriver som texten. Så ibland behöver man tänka på det här med olika datatyper, att det är olika saker internt i datorn. Det kan hända med tal. Om jag till exempel tar 47 plus 2, ja, jättebra, det blir 49. Men har jag textsträngen 47 och försöker lägga till 2, ja, då gnäller den om att nej, det här går inte, jag kan inte ta en textsträng och lägga på ett tal. Däremot,
Kan jag ta två textsträngar och vad blir det där då? 47 plus 2, vad blir det? Ja, vi provar. 472 blir det. Det vill säga, det där är ungefär som att lägga ihop Claes plus Svensson. Den bara bygger ihop de två textsträngarna med varandra. Claes Svensson. 47 och 2. För datorn så är det bara text. Bara tecken som den lägger ihop. Den bryr sig inte om att räkna någonting. Okej. Okay. Vi nämnde också i samband med uttryck nu 47 plus 2 till exempel. Det här med operator prioritet. 47, vi tar något mindre. 4 plus 2 gånger 3. Vad blir det? Vad blir 4 plus 2 gånger 3? Det är en kuggfråga här, så att jag försöker lura er. Vad blir det? 10. Ja. Det jag hoppas att ni skulle bli lurade av här är att 4 plus 2 står ju tillsammans här. Så jag tänkte att ni skulle tro att de på något vis hör ihop. Så här. Oj. Gånger 3. Men datorn bryr sig inte om mellanslag som man trycker in, utan 4 plus 2 gånger 3. Ja, det är fortfarande så att gånger har högre prioritet än plus. Det vill säga multiplikationsoperatorn, som man kallar den, ska göras före additionsoperatorn. Så att 2 gånger 3 grupperas alltid ihop. Och sen är det 4 plus resultatet av det. Operatorprioritet skriver jag någonstans här där det får plats. Operatorer. Prioritet. Och sen finns det något som heter associativitet. Som man också kan behöva tänka på ibland när man programmerar. Om jag skriver 9 minus 5 minus 2. Vad blir det? Det vill säga, jag tar först räkna ut, om jag sätter ut parenteser så att det syns vad jag gör. Först 9 minus 5, och sen när det är klart, minus 2. Det är inte så att jag grupperar åt andra hållet. Att jag tar 9 minus och sen 5 minus 2 hör ihop, för då skulle det bli 6 istället. Och där kunde man ju inte använda operatorprioritet, för att minus har förstås samma prioritet som minus. Utan då tittar man på associativitet. Och associativitet, ja, association, hur man grupperar ihop sig, eller grupperar ihop saker. Och de flesta operatorer är det man kallar vänsterassociativa, det vill säga man börjar gruppera ihop från vänster. 9 minus 2 minus 3 minus 7. Först 9 minus 2, sen resultatet av det minus 3, och sen när man är klar med det så tar man resultatet av det minus det sista. Okej. Och Python gör som man brukar göra i matematiken. Det är samma operatorprioritet och associativitet som det brukar vara. Och de flesta operatorer är då vänsterassociativa, man bygger från vänster. Det finns undantag, men det är ett upphöjt till operator. Om jag tar 10 upphöjt till, och stjärna i Python betyder upphöjt till. Det där är alltså 10 upphöjt till 5. Och innan vi tar en rast här nu, ja, vad blir 10 upphöjt till 5? Fem nollor, 100 000. Det vill säga 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Och vi ska prata om att den faktiskt är högre associativ. Men det tar vi efter nästa. Okej, 15 minuters rast.
Testing, testing. Hör ni mig? Hör ni mig? Hallå, hallå. Ja. Jag vet inte riktigt hur nära jag ska ha mikrofonen till honom här. Men jag tror att ni kan höra mig nu. Om ni i alla fall slutar prata så kan ni höra. Vi pratade om operatorassociativitet. Att de flesta operatorer är vänsterassociativa om man grupperar från vänster. Men upphöjt till operatorn. Den funkar som i matematiken att om man skriver 10 upphöjt till 5 upphöjt till 2, då ska man inte börja med 10 upphöjt till 5 och sen göra det upphöjt till 2, utan man tar 5 upphöjt till 2 som är 25 och så tar man 10 upphöjt till 25. Och ni ser att det funkar så i Python också. Det är nog en av få operatorer som faktiskt är högre associativ. Okej. Det vi ska prata om sen då, det är det här med variabler. Och ni kommer ihåg att vi har pratat om att, vad är en variabel för någonting? Jo, det är en liten låda som har ett namn. Ja? Men det funkar ju, genom matte så skulle det här bli ett T. Så man kommer ihop och femman och får man först. Så. Ja, okay. Man brukar göra det där till 25 då. Så att det där blir 25. Och så är det 10 på till 25. Och det borde vara 25 nollor där. Är det? Är det fel? 10 på 25 och på till 2. Det blir 10 på 25 gånger 10 på 25. Och vi tar sig där att lägga ihop dem. Säkert. Säkert. Ja. Ja. Datorn har vi med i alla fall. Det där skulle jag säga är... Håller datorn med? Men det här är ju 10 på 25. Om jag sätter parenteserna så här. Om jag sätter parenteser runt det där. Då blir det ju 10 på 25. Då blir det 10 på 25. Om jag sätter parenteserna så här, 10 på 25, och sen en tvåa där, ja, då blir det ju 100 000 gånger 100 000, det vill säga vi får 10 nollor. Och jag, det är möjligt att jag kommer ihåg fel, men jag tror att det är så här man ska göra. För att om det hade varit att man grupperar på det här viset, ja, då betyder egentligen 5 upphöjt till 2 ingenting, utan det, då skulle man lika gärna kunna skriva 5 gånger 2, det vill säga 10 upphöjt till 5 på det här viset. Då skulle 5 upphöjt till 2 där vara samma sak som 5 gånger 2. Det blir 10 nollor. Så att jag ska inte lova att inte matematikerna har gjort något annat än vad jag tror att de har gjort. Men jag tror att det är den tolkningen, höger associativ, eller i det här fallet uppåt associativ, ska jag säga, att det är det som är det rätta. Okej? För dator säger jag i alla fall att det är höger associativ. Ni ser att grupperar jag ihop 5 och 2 på det här viset, ja, då blir det samma sak som jag inte skriver några parenteser alls. Ja! Skulle du kunna förklara en gång till bara skillnaden på prioritet och associativitet? Ja, skillnaden på prioritet och associativitet. Har man två olika operatorer som plus och gång, vi gör så här istället. Då tittar man efter prioriteten. Då är det ju gånger och högre prioritet, så gånger ska göras först. Och i det här fallet så blir det då så att ska man sätta ut parenteser så kan man göra så där. Då ser man ju att 2 gånger 5 ska göras först och sen tar vi 2 plus resultatet av 2 gånger 5. 12. Och även om man skriver någonting annat så här, ja, då är det fortfarande gånger som ska göras först. Först 2 gånger 2, det blir 4, plus 5, det blir 9. Men om man har samma operator,
då går det ju inte att titta på prioriteten. Är det minus eller minus som har högst prioritet? Det har ju samma prioritet som sig själv förstås. Då måste man titta på associativitet. Hur ska jag gruppera ihop när det är samma prioritet? Och de flesta är då vänsterassociativa. Jag börjar bygga ihop från vänster. Så har jag 2 minus 3 minus 4 minus 5. Så ska jag tolka det som först 2 minus 3. Sen tar jag resultatet av det. Minus 4. Och sen tar jag resultatet av det. Ska vi sätta parentesen på rätt ställe här. Minus 5. Så att man bygger ihop från vänster. Okej? Det är att man sätter in parenteser för att prioritera själv. Ja, man kan ju sätta in parenteser. Nu, som ni ser här, eller för man kan gissa att det blir samma resultat, så förtydligade jag bara vad datorn redan gjorde. Men jag kan ju vända på det. Så har jag till exempel 2 minus 3 minus 4 och vill gruppera ihop till höger, så kan jag ju sätta ut parenteser för att göra en annan gruppering. Att 3 minus 4 ska göras först och sen tar jag 2 minus resultatet av 3 minus 4. Det blir minus 1, så att 2 minus minus 1 blir 2 plus 1, alltså 3. Okej? Och det är aldrig fel att sätta ut parenteser. Det kan bli lite mycket parenteser ibland kanske, men om man är det minsta på säker så sätt ut parenteser så att det blir tydligt hur ni har tänkt. Och att det inte blir fel. Okej? Och det kan inte spela någon roll om vi börjar från vänster eller höger, så länge vi ser till att varje siffra har ett tecken framför sig. Ja, så länge man gör rätt så kan man göra på olika sätt. Det, jag tror jag hänger med. Ja, det är egentligen lite utvikning det här, men man måste ju låta bli att göra fel när man räknar. Det kan bli konstiga resultat om man inte tänker på det. Det jag tänkte säga nu, variabler. Tillbaka till variabler. Och jag har ju nämnt sen tidigare då att variabler är som små lådor. Här har jag en liten låda. Och lådan har ett namn. Den kan heta X, den kan heta Bengt. Till exempel, nu heter lådan Bengt. Och man kan lägga i ett värde, jag kan lägga i värdet 5 till exempel, i lådan Bengt. Och hur skriver man då i Python? Jo, man skriver Bengt är lika med 5. Ser ut som matematiken. Det som skiljer variabler i matematiken och programmering är att man kan byta värde i lådor. Så att jag kan sedan skriva Bengt lika med 7. Då byter vi ut den där 5 mot en 7. Och när jag sedan räknar med det här, Bengt plus 2. Ja, vad blir Bengt plus 2? 9 förstås. För att det som händer när man skriver en variabel är att man hämtar det värde som ligger i lådan och räknar med det som vanligt. Och jag kan även göra sådana saker som Bengt är lika med Bengt plus Bengt igen. Gånger 2. Bengt är lika med Bengt plus Bengt gånger 2. En matematiker som ser den ekvationen blir förvirrad. Men för oss som programmerare så, ja, hämta värdet av Bengt. Det är fortfarande 7. Hämta värdet av Bengt en gång till. Fortfarande 7. Och sen räknar vi ut uttrycket som vanligt. Gånger har högre prioritet. Så att 7 gånger 2 blir 14. 7 plus 14 blir 21. Och alltså lägger vi resultatet i lådan. Så nu står det 21 i lådan. Och bara för att visa att jag inte ljuger så gör vi samma sak på datorn. Bengt är lika med 5. Ja, min ålder är 5. Bengt är lika med 7. Min ålder är 7. Bengt plus 2. Ja, det ska bli 9. Och Bengt är lika med... Nej, 1. Eller jag kan skriva fel här, Bengt. Det är lika med 1 plus Bengt gånger 2. Ja, vad händer när jag stavar fel? Ja, jag får det här felmeddelandet. Bengt känner den inte igen.
Nu orkar jag inte skriva om alltihop, så jag kopierade, markerade, kopierade med Ctrl-C och klistrade in med Ctrl-V. Däremot, Bengt är lika med Bengt plus Bengt gånger 2. Ja, varför skriver ni inte ut 21? Jo, tydligen är det så att när man gör en tilldelning, det såg vi innan, så blir det inget resultat som skrivs ut. Utan om jag vill se vad Bengt innehåller så får jag skriva Bengt här. Då blir det ett uttryck som beräknas, och skriver jag Bengt, ungefär som jag skriver Bengt plus 1, så tar vi värdet som finns i lådan och räknar med det. Och i det här fallet behöver vi inte räkna något, utan vi har direkt, så blir det 21 här. Okej? Variabel. Och Bengt här, ja, det är ju variabelns namn. Variabelnamnet. Och så ska vi säga en sak till. Det finns något som heter identifierare. Identifierare. Det är också ett begrepp som man använder i programmering. Identifierare, det är... Ja, den formella definitionen är någonting i stil med en följd av bokstäver och siffror som börjar med en bokstav. Så till exempel Bengt är ju följd av bokstäverna B-E-N-G-T. Jag kunde skriva Bengt 2 som också en identifierare. Och identifierarna är då någonting som kan användas som variabelnamn. Det här är då namn som man skriver i sitt program. Så att jag kan inte ha en variabel som heter 2 till exempel. Det skulle bli väldigt förvirrande om 2 var namn på 7 till exempel. Att det då 7 i lådan som heter 2. Så att variabelnamn måste vara identifierat. Det måste börja på en bokstav. Jag tror det kan börja på understreck också, så att man kan ha... Ja, det kan börja på under... Det här är då understreckklas, som man vill kalla sig. Ja, varför kan man ha understreck i variabler? Jo, det är ju för att kunna skriva sådana här saker som antal bilar är lika med 4. Då har jag en variabel som heter antal bilar. Och det är lite lättare att läsa det där än om den bara hette antal bilar på det här viset. Det som inte går är att ha mellanslag mitt i. För då fattar inte Python att det är ett namn. Så försöker jag skriva det där så får jag ett felmeddelande här. Invalid syntax. Syntax betyder ju grammatik. Så där får man inte skriva helt enkelt. Okej, vi har ju sett då att, som sagt, likhetstecknet betyder inte jämförelse eller ekvation eller sånt, utan det betyder nu ska vi lägga in ett värde i variablerna. Och försöker man göra så där då, 3 lika med 3, ja, det skulle ju betyda att ta värdet 3 och lägg i variabeln som heter 3, men variabler fick ju inte heta saker med bara siffror, så att jag kommer att få ett felmeddelande där också. Och ni kommer ihåg, can't assign to literal, literal är ju då att man har skrivit ett värde. Man verkligen har skrivit ut värdet, 3 till exempel. Däremot, om man vill jämföra saker, så finns det en jämförelseoperator. Ungefär som plus en operator, så om jag skriver 2 likhetstecken, då jämför den saken. Och... Nej. Ni ser att den säger true, det var sant. Ja, det var en fråga. Menar du textsträngar eller? Ja, exakt. De kan vara... Jag vet inte om det finns någon begränsning. Jag skulle tro att man kan fylla hela minnet. Man kan säkert slå upp det någonstans. Det är möjligt att det är typ 65 536 tecken eller sånt, så att ska få plats i 16 bitar. Men i och med att Python... Låt mig ta talet 1 miljon och göra upphöjt till 765. Nej, upphöjt till nu, inte gånger. Nu är det visserligen inte textsträngar, men det är siffror. Och här har vi resultatet, så om jag bläddrar här så det blir ganska många nollor. Låt mig ta någonting som är roligare. 2 miljoner... Oj, tillbaka. 2 miljoner 1
upphöjt till 1000. Så 2 miljoner 1 gånger sig själv 1000 gånger. Och det räknade direkt ut och det blev 79 rader av massa siffror. Så att det där var då 79 rader med 100 tecken någonting. Så att flera tusen tecken långa tal. Och man kan utan problem ha textsträngar som är flera tusen tecken långa. Okej. Okay. Finns vissa namn som en variabel inte får ha? Kan en variabel hitta ett? Ett. Oj, nu måste jag. Jag har så mycket text där så att den gnäller. Vad sa du? Om en variabel kan heta ett? Nej, if. If. Jag tror inte att det går, utan jag tror att reserverade ord som den använder för annat, som if är lika med 23, nej, det går inte. Mm. Är det några mer? Else, while och så vidare. Jag tror även sådana saker som print. Jo, men det kunde man ha. Vad händer nu när jag försöker skriva ut saker med print? Nej, då har jag gjort om funktionen som heter print till en variabel som innehåller 18. Och nu kan jag inte skriva ut något längre. Okej. Så svaret på om det kunde heta print är att jag hade kan det, men det var inget bra, för att då är inte print en funktion längre utan en variabel. I alla fall, vi kan jämföra saker med lika med som vi såg förut. Är 3 lika med 1 plus 2? Ja, det är det, den säger true. Är 3 lika med 1 plus 2 plus 1? Ja, det är false. Så att man får sant eller falskt. Och det där kommer att se sig att vi använder det i de här villkoren och looparna och det. Att man kan loopa och upprepa något så länge som någonting är sant. Ungefär som att vi upprepar någonting så länge som vi inte har krockat med väggen eller med Lego-roboten. Och även i villkorsatser, om vi är på linjen, om vi inte är på linjen och så vidare. En finess till som jag ska nämna med Python är att i vanliga programmeringsspråk kan man skriva x är lika med 7 och x är lika med 8. I Python så kan vi kombinera ihop det där och skriva att x och y är lika med 7 och 8 med kommatecken i den. Och då är det samma sak som i andra datorsammanhang, att ska man skriva decimaltal så ska man skriva en punkt, decimalpunkt. Så det är skillnad på 7.8 som är decimaltalet 7,8 och 7,8 som är en lista av tal, talet 7 och talet 8. Och det tror jag gäller även om man skriver ihop det på det här viset. Ja. Så det här är också en sak som kan göra att ens program blir lite konstigt, att man råkar skriva komma istället för punkt. Vi har pratat om uttryck och variabler och värden. Sen har vi också programsatser. Statement på engelska. Det är samma sats som i svensk grammatik, att en sats innehåller subjekt och predikat. Och meningar kan man säga också. Det är ungefär samma sak som kommando. Eller klossar kanske snarare i Lego Mindstorms. Att har jag en loop med en switch inuti, och då är det en sats med en annan sats inuti. Men i många sammanhang så programsatser motsvarar ungefär rader, men man kan då ha en sats som sträcker sig över flera rader. Och som ni kanske har märkt då, så vi har ju inga det man kallar variabeldeklarationer. I C och C-sharp och C++ och Java och sånt här. Där måste man, innan man använder en variabel, så måste man tala om att Kalle här, det är en variabel, så får man skriva någonting i stil med sådär, eller så får man skriva int Kalle semikolon och sånt. I Python behöver man inte det, utan det är bara första gången man tilldelar en variabel så blir det en variabel. Och variablerna kan också innehålla vad som helst. Så har jag en variabel Kalle som innehåller ett tal, så kan jag sen om jag vill lägga in en textsträng i variabeln. Det är inte typade variabler som bara kan innehålla en typ.
Och då får man den kul effekten att skriva Kalle här så svarar den med Kalle fast inom snuttar. För att variabeln som heter Kalle innehöll textsträngen som innehåller Kalle. Texten Kalle. Och nu förstörde jag print här, så låt mig stänga av, eller låt mig göra ett, om jag skriver restart sen, då tror jag faktiskt att print kommer tillbaka. Ja, nu kan jag skriva en sak igen. Vi har några stycken funktioner här, och låt mig, förutom print, skriva upp två stycken till. Eval. Print, input och eval. Vadå print, input och eval? Jo, det där är funktioner som jag kallar dem. Man skulle kunna kalla det kommandon också. Det är i alla fall någonting som man kan säga åt Python att göra. Och ni har ju sett print, jag säger åt Python. Print 2 plus 2. Jaha, säger Python, då räknar jag först ut vad 2 plus 2 blir. Och sen skriver den ut resultatet 4. Input då? Det är så att säga motsatsen till print. Den stannar. Och så väntar den på att jag ska skriva något. Om jag nu skriver in hejsan svejsan. Då ser ni att när jag tryckte på enter så skrev den ut hejsan svejsan som en textsträng. Ni känner igen fnuttarna. Det vill säga vad input gör är då precis motsatsen till print. Att den stannar och väntar på att användaren skriver in. Och resultatet då av input, det blir ja, vad det var man skrev in för någonting. Om jag provar input igen. Och ni ser att man måste ha de där parenteserna. För om jag bara skriver input, då har jag sagt att ja, input, vad är det för någonting? Jo, det är en funktion. Om jag verkligen vill att programmet ska köra den där funktionen, att den ska utföra input, då måste jag sätta dit parenteser. Ungefär som med print, jag skickar med vad som ska skrivas ut. Ja, när det är input så har jag ingenting som ska göras utan jag bara skickar med, eller jag har ingenting som ska skickas med utan jag skriver två tomma parenteser. Och nu står ni, ser ni att den står still här. Och skriver jag 2 plus 2, blir det 4 nu eller blir det 2 plus 2? Och nu får man hålla reda på det där med datatyper. Vi sa ju att input läser in en rad som jag skriver. Tills jag trycker enter. Och det blir en textsträng av det. Så att resultatet av det här blir textsträngen 2 plus 2. Ungefär som att när jag skrev hejsan svejsan så blev resultatet textsträngen hejsan svejsan. Den räknar inte. Den försöker inte ens räkna ut det. Utan det är bara text den läser. Funktionen eval. Det är den som räknar. Så om jag vill räkna ut vad 2 plus 2 blir. Ja, om jag skriver så där, nej det blir dumt för då räknar jag ut direkt. Låt mig göra så här. Eval 2 plus 2. Jag tar samma textsträng. 2 plus 2. Och så skickar jag den till eval. Och eval är förkortning för evaluate. Alltså beräkna. Så vad den gör är att den tar en textsträng och så försöker den räkna ut vad som står i textsträngen. Står det 2 plus 2, ja, då räknar den ut. Det blir 4. Om jag försöker göra eval på hejsan svejsan då, vad händer då? Och vad händer om man försöker räkna ut hejsan svejsan? Ja, det blir ju fel förstås. Hejsan svejsan är ingenting som går att räkna ut. Så print skriver ut saker. Input väntar på att användaren skriver in någonting. Och eval räknar. Och med hjälp av de där tre funktionerna så kan jag egentligen göra den här, det här provkörningsfönstret. Vad gör den för något? Jo, den börjar med input.
Sen när man har matat in någonting så gör den en eval av det. Och sen skriver den ut det. Och sen börjar den om från början. Och det här är vad man ibland kallar för en input eval print eller read eval print loop. Läs in någonting som användaren skriver, räkna ut vad det blir och skriv ut resultatet. Det är ju det som det här fönstret gör hela tiden. Och låt mig nu göra ett litet kort program här. Nej, låt mig bara göra några exempel. Om jag skriver x är lika med input. Vad blir det där? Jo, input gör samma sak som ni gjorde förut. Stannar och väntar på att jag matar in något och sen trycker enter. Och sen är det en vanlig tilldelning här. Det vill säga resultatet av input. Den här textsträngen som jag matar in och som input som man säger returnerar. Vad resultatet av input blir. Den läggs i variabeln x. Så om jag skriver hej här. Så vad innehåller variabeln nu? Variabeln x. Vad innehåller variabeln x? Hej, ja, som en textsträng. Jag kan använda print här. För att skriva ut x. Och nu ser ni att print, den ska man ju använda för att kunna skriva ut hälsningar och sånt. Och meddelanden. Så att den tar inte med några fnuttar, några citattecken här. Utan den skriver bara ut innehållet i texten. Vad händer om jag gör eval av x? Ja, den tar ju innehållet i variabeln x. Och försöker beräkna det. Och vad innehåller x? Jo, den innehåller ju hej. Så att den försöker beräkna värdet av variabeln x. Eller fel, variabeln hej. Och man får det här felmeddelandet som jag sett förut. Name hey is not defined. Och om jag då lägger in ett värde, till exempel 17 i variabeln hey, och säger jag samma sak igen. Eval x. Ja, än en gång, x innehåller textsträngen hey. Nu försöker den räkna ut värdet av textsträngen hey. Och nu är det 17. Så det kan vara mycket att hålla i huvudet nu när man börjar göra eval och input och print och variabler som innehåller variabler. Men det kanske visar lite att man kan göra beräkning. Det här att skriva eval x när x innehåller hej, det är egentligen samma sak som att skriva hej direkt på det viset. Varför går jag igenom allt det här då? Jo, det är ju för att när ni ska göra inmatning till ert program, säg att ni gör ett program som ska läsa in hur många bilar ska vi lagra i vår databas? Och så läser ni in det med input. Och så skriver jag in 17 bilar. Ja, då får jag tillbaka en textsträng. Och om man sen ska börja räkna med det där, 17 bilar, man ska köra en loop 17 varv och sånt. Ja, textsträngen 17 som innehåller en 1 och 7, den går inte att räkna med utan det är bara en textsträng ungefär som hejsansvejsen. Så ska jag göra någonting, då måste jag börja med att lägga 17 i en variabel och sen gör jag eval på den variabeln. Då får jag ju, även om x innehåller en textsträng, så kan jag då räkna ut vad den textsträngen motsvarar för tal. Ni kommer ihåg det här att det är skillnad på textsträngen 17 och talet 17. Ska jag göra någonting 17 gånger i loop till exempel? Ja, då måste jag ha talet 17. För textsträngen är bara text. Den går inte att räkna med. Okej. Så, låt oss då gå till det här programmet. Jag kan faktiskt göra ett nytt program. File, new file. Och så kallar jag mitt program ingenting än så länge. Men jag ska minska ner storleken lite så att vi får plats med den på skärmen. Här.
Och så ska vi göra ett enkelt program. Vad ska programmet göra? Jo, det ska läsa in ett tal. Och sen kan det läsa in ett tal till. Och sen lägga ihop dem så att vi ser vad det blir. Så låt mig göra fel först. Vi läser in två tal. Vad är det för fel på den här början på programmet? Att läsa in två tal med input? Om jag nu kör det här programmet, jag klickar på Run här. Run module, jag måste spara den. Jag måste tala om vad det ska heta. Nu kan den heta test 3, för jag hade test 1 och test 2. Och jag lägger den i min Python-katalog här. Om jag kör det här programmet. Jag matar in två tal, 17 och 18. Ja, det var ju allt jag sa att programmet skulle göra. Läs in två tal. Eller inte ens två tal, utan två rader med text. Jag har inte sagt att vi ska räkna något. Jag har inte sagt att vi ska lägga det någonstans. Så det första jag måste göra är att ha ett par variabler där vi lägger de där talen. Eller textsträngarna. Ena talet är lika med input. Och ni ser att jag behöver inte kalla variablen x och y eller kalla för den delen. Utan har jag en variabel för ena talet så kan jag kalla den för ena talet. Andra talet är lika med input. Och sen ska jag göra fel igen då. Jag ska ju räkna ut summan av dem, sa vi. Ena talet plus andra talet. Och sen, jag skulle kunna göra allt i ett svep här, men jag väljer att dela upp det i flera rader. Jag räknar ut summan som ena talet plus andra talet och sen skriver jag ut summan. Och nu är det fel här programmet då. Så att när jag kör, ja, vad kommer att hända när jag kör det här programmet? Vad kommer att hända? Nej. 17 och 18. Och vad händer för någonting nu när jag trycker enter här? Vad kommer programmet att skriva ut? Vad är det som är fel? Ja, vi provar vad som händer. Ja, det var ju det där med textsträngar respektive tal, att det är olika saker. Input läser vi in en textsträng. Så först läser jag in talet 17. Textsträngen 1 och 7 är egentligen maten. Samma sak med andra talet som är textsträngen 18. Och min summan sen, det blir inte 35 utan det blir den ena textsträngen hopbyggd med den andra textsträngen. Ungefär som hejsan plus svejsan blir hejsan svejsan. Så, för att det här ska bli rätt, vad ska jag använda då? Precis, evil eller evaldo. Så, om jag gör så här. Jag ska faktiskt börja med att döpa om variablerna ena talet och andra talet, för att de är ju inte tal. De är ju inte tal. Utan de är bara textrader. Ena raden och andra raden. Och sen använder jag eval för att översätta bägge. Så att ena talet, som verkligen då ska vara ena talet, det är eval på ena raden. Och andra talet, ja, då tar jag textsträngen andra rad och evaluerar det, det vill säga översätter texten till ett tal. Så det här är då. Run module. Så. Och så skriver jag in 17 och så skriver jag in 18. Och om jag nu har gjort rätt, ja, då borde den ju göra om textsträngen 1,7 till talet 17 och 1,8 till 18 och sen lägga ihop dem. Och då blir det ju
eftersom ena talet och andra talet nu innehåller textsträng, innehåller tal och inte textsträng, så borde det bli 35. Så att vi provar. Ja, funkar det. Och nu såg ni också skillnaden här mellan att skriva in saker direkt i det interaktiva fönstret och att göra ett program här i andra fönstret. Vi kan lägga till en sak till här då, för att göra programmet lite mer trevligt mot användaren. Print, skriv ett... Nej. Skriv ett tal. Print. Skriv ett tal till. Bara så att man ser vad man gör. Och sen kan vi ha print summan också på det här viset. Så att vi ser lite tydligare vad som händer. Jag sparar och sen trycker jag F5 direkt här så kör vi. Skriv ett tal. Ja, 9. Skriv ett tal till. 999. Och nu blir det fel här. Varför blir det fel? Jo, jag... När jag redigerade programmet så klantade jag mig och suddade lite text. Så att för att det här ska bli rätt nu så får vi göra om. Vad händer om du skriver ett ord istället för ett tal sen? Här. Till exempel, oj. 17 plus Kalle. Då blir det här. Om, vi ska se vad som händer om vi ger Kalle ett värde, 18. Och sen run. Och så provar vi 17 plus Kalle. Nej, det funkar inte för att den, det här körs då, som man säger, i en annan omgivning. Variabler som finns kvar sedan tidigare, de finns inte då nu när vi kör det här programmet. Så att programmet har sina egna variabler. Och kan inte använda variabeln Kalle härifrån. Okej. Okay. Ja, det var ett litet program. Låt oss då titta på det här med strukturprimitiver i Python. Det här med loopar och val. Så anta att vi vill göra det här inte en gång, utan massa gånger. Ja, då ska vi ha en sån här oändlig loop. Eller en loop som kör ett visst antal gånger. Och ni kommer ihåg loopklossen i Lego. I Python så finns det några olika loopar, men den enklaste loopen är while-loopen. Som betyder så länge som någonting så ska vi göra. Och om jag skriver while true, då menar jag så länge som det här villkoret är sant. Och true betyder ju sant. Det vill säga så länge som sant är sant så ska jag utföra det här. Och det kommer jag att göra för evigt då. Så jag skriver while true. Och sen då så har vi kanske nämnt att i många programmeringsspråk så bygger man ihop saker med klamrar. Man kan skriva begin end, man kan sätta en startklammer. Om det här hade varit C eller C sharp eller sånt så skulle man sätta en sån här startklammer här och en sån här slutklammer här på slutet för att visa att det här hör ihop. Det här är då innehållet i loopklossen om vi pratar Lego. I Python använder man istället indentering, det vill säga hur långt varje rad är inskjuten. Så det jag behöver göra nu, är att skjuta in alla rader lika långt. Så om jag ställer mig i början här så trycker jag på tab och på tab och på tab och på tab. Och jag tror att det finns en färdig funktion för att skjuta in saker, Tabify Region. Det gick inte, det hände inget. Jag trodde att det gick, men det gjorde inte. Ja, ni ser att det jag har gjort här nu är att jag har skjutit in allting ett steg. Och det där, och vad är det loopen innehåller? Vad är det som finns inne i loopklossen i Lego? Jo, det är alla de här raderna. Så låt mig då köra det här programmet. Jag sparar och så trycker jag F5 för att köra igång. Skriv ett tal. 34, 116. Det blir 150 och i och med att jag har en loop här så går den tillbaka till början och så gör jag samma sak igen. Skriv ett tal. 33, 34, eller 67. 90 plus 1000. Många siffror.
funkar också. Så ni ser att det här håller den på med i evighet. Om jag vill ha ett mål. Ja, ungefär som att vi kunde ha en är vi på linjen eller utanför linjen switch i vårt Lego-program. Så kan vi ha en if-sats här inne. Om jag säger till exempel att ja, om talet är mindre än 1000 så är det så lite så att det får ni räkna i huvudet istället. If summan är mindre än 1000. I så fall print för lite. Räkna i huvudet istället. Och om summan inte är mindre än 1000, då ska det vara else. I så fall då så. Och nu måste jag skjuta in ett hack till här för att visa att nu är det ju printsumman och printsumman, alltså print de här två raderna här. De är inuti else-grenen i if-satsen inuti while-loopen. Och om jag gör det här nu och sen gör run module, så skriver jag ett tal, 1000 plus 2000. Ja, det blir 3000. Om jag skriver 2 plus 3, nej, för lite, räkna huvudet istället. Så nu har ni sett hur en if-sats ser ut i Python. Ni har sett hur en while-loop ser ut. Och ni har sett att precis som i Lego-programmet så kan man ha dem inuti varandra. Vi har sett alltså val och vi har sett repetition. Och sekvens har vi redan sett, det är bara att de står efter varandra, så görs de efter varandra. Och det kan man ju tycka är självklart att de görs efter varandra, men det där är en sak som man egentligen måste lära sig också, att om jag har ett program där det står x är lika med 7 och sen skriver jag ut x med print och sen gör jag x är lika med x plus 2, då skulle man kunna tänka sig att x på något vis som skrivs ut, att den först vet att x är lika med 7 och sen ska x ökas med 1 och sen så gör den print och skriver 9. Men så är det ju inte, utan det är steg för steg. Vi börjar med att lägga 7 i lådan, sen skriver vi ut vad innehållet i lådan är, det är 7, och sen på slutet här så ökar vi innehållet med 2 så att det blir 9, men det skriver vi aldrig ut. Så det är en sak som är viktig att komma ihåg där, att steg för steg hela tiden. Okej. Okay. Om vi vill göra, vi hinner en liten sak till här. Vi hinner på slutet av våran loop här skriva ut lika många stjärnor som, ja, jag tror inte vi hinner det. Jag tror vi gör det nästa gång. Jag ville visa en for-loop som då körs ett visst antal steg. Men det får vi göra nästa gång. Jag hade inte riktigt med vad jag hade tänkt att skulle hinna med, men vi får fortsätta nästa gång. Frågor? Nej. Vad bra. Då ses ena gruppen imorgon i T104 och andra gruppen på torsdag i T117. Okej, okay. Slut för idag.